Hon är i femte månaden. Jaha, grattis. Tack. Du då? Har ni barn? Eller du? Ja, jo, jo. Hur gamla då? 12 och 17. Pojkar eller flicka? Pojk och flicka. Gadam! What? Let up for you! Okej! Okay. Vad är det? Vadå? Du verkar lite nervös. Nej, jag bara vill komma hem. Du, vad var det du sa att du hette nu igen? Vad jag heter? Ja. Bra jobbat, jävligt bra jobbat. Du har väl redan skickat efter hela kavalleriet, antar jag? Ja. Fan. Och jag så nästan bara gilla dig, alltså. Jag tänkte fråga om du inte hade lust att slagga över. Vi hade kunnat fixa lite käk och snacka lite och fan, men... Vad tror du? Din jävla idiot.